Och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa Avora, vilket är Bianca Ingrossos klädmärke som hon har startat tillsammans med Vanessa. Och vi ska testa Avoras nya kollektion. Och jag är så himla taggad. Jag har testat Avoras kläder tidigare när de släpptes. Och jag har ju en serie här på min kanal där jag testar influencers klädmärken och ser om de passar för plus size. Och det är ju helt enkelt för att jag är tjock och det är väldigt, väldigt sällan som coola, hippa, nya grejer släpps i mina storlekar och att de sitter bra. Så det är helt enkelt målet med den här videon. Jag har köpt allting ifrån Avoras nya kollektion och lite andra saker. Jag vet inte riktigt när det släpptes, ett halvår sedan kanske, Avora släpptes någon gång i höstas, slutet av sommaren, I don't really remember, nej gud, det måste vara i våras förra året förresten, för jag kom på att jag hade mina Avora grejer på mig på en grej i somras, spelar ingen roll hörni, det finns alltså en video sedan tidigare och idag ska vi testa allt det nya. När jag beställde så beställde jag allting som kom från den nya kollektionen och lite till, bland annat ett grått sätt som jag snart ska visa som jag har längtat efter att testa men har väntat till en sån här video. Och jag är skittaggad på den här videon. Jag spelade precis in det här introt för 10 minuter sedan och han var klar med allting och sen skulle jag bara dubbelkolla så att ljuset och ljudet var helt okej. Jag ber om ursäkt att det ekar lite, jag står i min matsal, det är enda stället just nu där jag kan spela in och ni ser hela min kropp. Och då såg jag att det var helt suddigt. Så den här kartongen är tom för att jag redan plockat upp grejerna här bredvid. Men jag har inte testat någonting än, men alla ligger här bredvid. Så nu tänker jag att vi hoppar in i den här videon. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Året runt så gör jag skönhetscontent. Och som ni kanske ser på mig, i alla fall snart, för att jag gissar att jag kommer krama med en del, så har jag precis varit utomlands. Och på söndag så kommer en hel vloggvecka med 7 stycken vloggar där ni kan hänga med till soliga Bali och min senaste lilla semester. Det här paketet kom igår och jag bara kände att den här videon ska upp idag. Så jag spelar in den här nu direkt på morgonen och att ni kommer få den här ikväll. Så jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Och sen så börjar vi helt enkelt att testa kläderna ifrån Avora. Jag vill också bara säga det för att jag tror att frågorna kommer komma. Jag använder mina favoritbyxor på mig idag. Jag länkar alla kläderna som jag har på mig nere i beskrivningen, inklusive underkläderna för ni brukar fråga. Och den här toppen och allting länkar där nere. Alltså de här byxorna är de bästa byxorna som jag någonsin har ägt. Alltså de är så sköna och de är så fina. Enough. Nu vill jag bara börja testa och jag undrar vad jag ska börja testa. Okej, vi börjar då med det här sättet som faktiskt inte är från den nya kollektionen, men den släpptes någon gång här mellan min förra video och den här videon. Och jag har tittat på den lite förut. Gud vad kallt det blev när mina nipples bara står rakt ut. Det här är alltså ett supergulligt sätt och den är i tre delar. Jag har också en kjol. Men först och främst är den här toppen då. Det är ett väldigt, väldigt mjukt tyg. Alltså jag vet inte, jag kan inte så mycket om tyger och innehåll och hit och dit. Men det här känns väldigt, väldigt mjukt och härligt. I love it, älskar axlarna. Den har, vad ska man säga, som dubbeltyg, förstår ni? Alltså den är liksom två lager. Så om man drar ner den till max, där den ska vara, och sen drar upp den lite så blir den så här härligt, ni vet, lite draperad, som är så jävla snyggt. Och, vad heter det? Snyggt och smickrande, kan man väl säga. Hur som helst då, svin skönt tyg. Jag gillar också den här typen av gråa. Jag kan säga det för jag plockade upp alla kläder här för att göra det lite lättare för mig nu när jag testar. Och ett annat grått plagg som är en sån här typisk, ni vet, så här lite så här t-shirt grå som inte jag tycker om. Men den här typen av grå, blå nästan, älskar jag. Älskar toppen. Toppen går, alltså här är min höft, här är min navel om ni tänker. Den går liksom precis över min navel i längd. Jag tror också att man med gott liksom så skulle kunna dra upp det lite grann om man vill ha den lite kortare. Älskar den här. Det är en trippel XL eller XXXL, ja. Och jag skulle säga att det kanske är i snålaste laget för en trippel X, men väldigt, väldigt fin för det. Sen så har vi då byxorna, då får jag gå bort lite så ni ser. Det här är alltså byxorna i samma. Och direkt initialt så tänkte jag, gud vad långa vi är. Varför är allt så långt? Och jag vet inte om jag har korta ben, men jag har i alla fall ganska lång överkropp. Så jag kanske har korta ben. Ja, det är aldrig någonting direkt som jag har behövt att reflektera över, men jag tänker att jag kanske har det. Hur som helst är de här ganska långa. Alltså de går ner så, men med det sagt så
hade jag ju kanske haft de här med på skor eller så. Jättefina, jättebra. Jag skulle säga att storleken är precis som vanligt. Jag beställer alltid 3XL om det finns i 3XL. Och det finns mycket plats här. Jag hade lätt kunnat gå ner en storlek, men jag tror samtidigt inte att de kommer rulla ner så himla mycket, så de är inte så, ja, men det känns som att de sitter ändå där. Otroligt, otroligt mjuka och sköna. Älskar faktiskt det här sättet. Jättefint. Alltså ja, jag vill också att ni jättegärna lämnar alla era kommentarer vad ni tycker att jag ska behålla, vad som jag inte ska behålla, vad är fint, vad är inte fint. Skriv alla era tankar ner i kommentarsfältet, det både hjälper mig och jag ser att ni vill se den här typen av video, och jag får också input så att jag vet om jag ska behålla någonting. Den här, jag har köpt de här grejerna för att göra den här videon, men om jag verkligen älskar någonting och jag har så höga förväntningar på den här snackisklänningen som ni vet alla pratar om, då kommer jag behålla dem om jag är sugen på det. Men ja, I love this one. De här är jättefina verkligen. Samtidigt så vet jag inte om jag skulle betala den här typen av pengar för typ ett lounge set, eller det här är liksom mjukiskläder för mig. De här byxorna heter ju PJ pants. Sen önskar jag att det var fickor på, men jag förstår att det kanske förstör illusionen lite grann. Men jag älskar de här, jättesköna, jättemjuka. Jag gillar det här flarade. Önskar kanske att de hade varit några centimeter kortare, men för någon som är längre än mig eller har längre ben än mig, så hade de kanske önskat att de var längre. Så är väl en choice you make. Låt mig svira om till kjolen. Okej, det här är alltså kjolen i samma serie. Den har en superfin slit. Älskar hur den sitter och hur den är. Det jag direkt kan säga om kjolen är att jag hade kunnat ta kanske 2 storlekar mindre, för den är så här stor hela vägen. Den här skulle nog korva sig lite så här under dagen om jag hade haft den här kvar. Om jag struntar i det, eller om jag ska säga just nu, så är den jättefin. Längden är jättefin, den är liksom, ni vet, precis vid ankeln liksom. Superfina sömmar, de är såna här, ni vet. Alltså det är ingen sydd söm, förstår du, utan det är en klippt söm som jag tycker är så jävla snyggt. Och superfin på alla sätt och vis. Men om jag hade velat behålla den här, och jag tror inte att jag skulle använda en grå kjol så mycket, utan jag skulle liksom bara använda den med det här sättet och sen är det bra. Och det tycker jag är lite lite när man köper kläder i den här prisklassen, så måste man kunna använda dem väldigt väldigt mycket, annars så blir det inte värt det. Och jag tror inte att jag skulle använda den här tillräckligt mycket. Men den är jättefin, jag gillar den här typen av klänning, kjol. Och ja, den är jättefin och otroligt mjuk. Alltså I cannot stress enough hur, jag ska visa, hur alltså otroligt, det var det här jag menar med sömmen, att det är som en klippt söm, och inte här ser ni att det är en sydd söm i liksom slitten, men den här är bara klippt om man säger. Jag vet inte om det betyder att den, det är risken att den kommer bli sliten fortare, det vet inte jag, jag kan inte en sånt. Men jätte jättefin, både kjol och topp, måste jag säga. Jag vill jättegärna höra era tankar som sagt, så lämna dem här nere, så hoppar vi till nästa. Alltså jag svär ibland alltså. För det första då ska vi prata om den här toppen. Alltså det här, när man ser den här på Bianca Ingrosso, så tänker jag holy fuck, den kvinnan har aldrig varit vackrare. Och hon passar så bra den här, och hon är också queen av den här typen av urringning eller katt liksom. Och det är så smickrande på typ mer eller mindre alla. Älskar det. Den här toppen är betydligt betydligt tjockare i tygen än både den här gråa fladdriga, men också de här t-shirtiga tröjorna som vi ska testa om en liten stund. Det är liksom ett mer rejält, jag vet inte riktigt, jag vet inte. Det är ett mer rejält, tjockare tyg helt enkelt, inte liksom så fladdrigt. Och det gör, tror jag, att den här kommer att sitta jättebra. Den här är ju då, har blivit en snackis för att den har som en korsettgrej, alltså man kan alltså öppna de här hela vägen ner. Otroligt snyggt gjort, otroligt sexigt plagg, älskar. Men om ni vill se också förresten hur lång den är. Den är alltså, den är en magtröja längd liksom. Om ni tänker, men vad är det just nu med att alla ska släppa långa armar?
Alltså gud, be om ursäkt för mina naglar hörni. Men alltså de tog en beating när vi var på semester. Ni ser det i vloggarna på söndag. Men shit alltså, de ser ratchet ut. I'm sorry. Vad är det med exakt alla och ha så här långa armar? Det märks ju att de som gör de här kläderna inte har sensory issues. Alltså jag har sånt problem med saker som fastnar i händerna. Det hänger, du vet såhär. Och det är samma problem på nederdelen, ska jag strax berätta. Men den här är jättefin, den sitter fint i axlarna. Den sitter fint för här, på ryggen. Alltså överallt, jag tycker jättemycket om den här. Men vad är det här? Jag kan inte. Och det är verkligen inne, alltså folk har det verkligen så här. Jag tänker så här, jaha, ska man vika upp dem? Då får man väl en smäll eller? Från alla fashionisterna på Instagram, som förhoppningsvis inte tittar på det här, men de bryr sig väl inte om min åsikt liksom. Men då, de skulle väl döda mig om jag bara, jag vill vika upp den här. Men hade den här varit så här lång, då hade Maggisen älskat den här toppen. Men jag kan, jag är fysiskt oförmögen att ha den, aj det gjorde jättemot. Att ha den så här, det, alltså aldrig, jag skulle inte gå ut så. Jag har alltså klippt sönder tröjor när jag har varit utanför mitt hem. För att jag tänker, jag går hemifrån och tänker, jo men jag klarar det, det är fint. Och sen kommer jag ut och bara, alltså I cannot. Hade den varit så här, I think I would have really liked it, actually. Alltså verkligen, den är superfin, jag har inga klagomål. Alltså jag är inte världens kroppelig kropptopp. Toppbrud, så, men jag förstår ändå och tycker om det. Jag tycker att det är fint för jättemånga, inklusive mig själv, men jag vet inte, jag är kall. Jag fryser på min mage. Den är kall. Och ja, sen har jag alltid jättehöga byxor, precis som de här jag har till den här. Så att det är oftast inget problem, men jag vet inte, jag hade bara önskat lite mer längd. Jag vet inte om jag är tråkig nu, men framförallt så jag kanske kan ta det här tyget och sy på det här. Hade den bara varit den här längden, så hade det varit en vanlig, tänk dig bara den här, förlåt, den här längden och så liten liten slit så här. So nice, so cute, I love it. Så att jag tycker om den här toppen, men jag skulle aldrig använda den för armarna. Och jag vill inte betala den här typen av peng för att sedan behöva typ sy om den eller lämna in den och så. Alltså jag orkar inte. När jag var yngre, då var jag ganska duktig på symaskin och sånt, hade jag kanske gjort det själv. Men gumman är för upptagen. Jag vill också säga det, att hade jag haft den här toppen på mig, nu har jag bara en sån här jätte, ni har inte sett den tror jag, men jag har bara en sån här, ni vet. Jag ska inte visa min hela, fuck it, min nippel är en nippel. Men det är bara en sån här spets BH. Och hade jag haft den här, så hade jag haft någonting med lite mer tutte till den här urringningen. För att jag tycker bara att det är sexigt liksom, med mycket tutte till en sån här urringning. Det kan vara assexigt vill jag också säga, med lite tutte. Men i det här fallet på mig, till min kropp, mina proportioneringar, då hade jag tyckt att jag hade velat ruckla fram min push-up där inne och jobba med det jag har, så att säga. Vad har jag på nederbenen då? Alltså förlåt, men vad är det här? Jag har öppnat den ena sidan för att ni kanske förhoppningsvis ska se. Men ser ni hur långa de här är? Förlåt, men vad ska jag göra? Det här är alltså inte ett par byxor tror jag som släpptes till den här kollektionen. Men den släpptes relativt nyligen. Och det är ett par, tänk typ tjocka leggings. Jag har den största storleken, men här är ett typiskt fall av, vi har inte marknadsundersökt nog för att göra ett par byxor som är gjorda för en smal person. Och sen så ska vi göra dem till större storlekar. Vi har bara ökat allting, inte ökat på rätt ställen. Jag vet inte hur jag ska förklara. Här uppe är det ganska mycket plats. Jag hade säkert kunnat ha en storlek mindre, men bara en. Men den är jättetajt här på knäna och precis början utav låren. Och jag har ändå majoriteten av min viktfördelning är röven och min mage liksom. Så jag vet inte riktigt, man kan väl ha viktfördelning på ganska många olika sätt, men jag har svårt att tro att den här skulle passa speciellt många. Och framförallt så undrar jag ju, vad är det här? Vad ska jag göra med det här? Jag känner mig som en häst. Men så här, nej men alltså, och så är det då den här dragkedjan som jag har öppnat på den här. Jag förstår ingenting. Jag förstår inget, vad ska jag ha till det här? Är tanken att man ska vika upp dem? Men de här kommer inte sitta upp om jag viker upp dem liksom, de är ju jättebreda. Vad ska jag? Jag känner mig som en sån showhorse, ni vet.
Nej men du vet, nej men alltså, aldrig. Och sen är det också så här, standardproblem med byxor när man går upp i större storlekar. Förlåt men, alltså jag har, min vikt sitter vid magen. Alltså majoriteten utav min vikt sitter liksom här. Och därför så borde jag då vara målgruppen som vill ha det större här. Men jag behöver inte större här. Min vikt sitter väl för fan inte vid vulvan liksom. Vad ska jag göra med det här? Jag förstår liksom inte riktigt vem som det är ifrån. Och då säger inte jag det för att vara så här bara, ingen ser ut så. Det är klart att folk ser ut på olika sätt. Jag trodde att jag i så fall var målgruppen som har min viktfördelning här. Och, men, förlåt men... Va? Jag förstår ingenting. Så det här är ärligt talat de konstigaste byxorna som jag någonsin har sett. Vad ska jag göra med det här? Jag förstår ingenting. Jag förstår ingenting. Och jag kanske är jättedum i huvudet nu och ni är så här, du ska göra så här för att det ska se bra ut. Jag bara okej. Okay. Jag fattar fortfarande inte. Jag och min lilla showhorse ska gå på fest liksom. Vad ska jag ha? Jag behöver liksom ha, ni vet, såna Lady Gaga skor ni vet, som där man går liksom med tårna i först. Och inte ens det skulle räcka. Jag skulle behöva en sån här platå. Så här, nu mäter som en kar nu. Så här mycket platå för att jag skulle ens kunna gå med de här utan att bara släpa dem i marken. Ah, jag gillar toppen. Byxorna, I think the fuck not. Okej, det här är en del av det här släppet som är mest omtalat. Det här är den gråa. Jag har också den vita och den svarta som jag alldeles strax ska testa. Det här är alltså deras T, DNA T tror jag den heter. Och det här är en kroppad modell som liksom är tight runt, ser ni? Och sen så är den superpuffig upp till. Och återigen, alltså jag förstår ju det. Jag och Bianca ser inte riktigt likadana ut, I get it. Men hon är så fucking snygg i de här, alltså jag pallar inte om hon är snygg. Alltså, på mig ser det ut som ett tält. Eller en sån, ni vet en sån, du vet man ser på gamla svenska kungar, ni vet såhär, jag vet inte, 1400-tal, 1700-tal, I don't fucking know. Ni vet på de här stora jävla plufferna, så känner jag mig. Ni. Alltså, och det är enorma jävla hål här alltså. Här kan man stoppa in en hel. Jag kan, om man fryser så kan man alltid, ni vet. Så här kanske, det kanske är det som är tanken. Nej jag vet inte. Det här är också en typ av grå som jag inte tycker om för övrigt. Jag som är väldigt svettig, ni ser ni nog i min panna. Det jobbar vad man tror och testa kläder. Jag som är väldigt svettig, jag ser ut liksom så här. Efter en och en halv minut i en sån här grå. Alltså, I could never do that. Med det sagt så är det ju väldigt mycket luft här, det är väldigt gött. Här är det också för övrigt en sån här liten Avora-logga. Jag tror att det är första gången jag ser en logga på Avoras kläder någonstans liksom på utsidan av plaggen. Någonting som jag direkt tänker på är att det här är typ, jag vet inte, det här kostar kanske 800 spänn, kanske mer. Och det här är bara, ni vet, en sån här tryck, ni vet, klisterlapp. Alltså ni vet, sån här, det är inte broderat, det är inget sånt, det är bara klisterlapp. Jag vet av erfarenhet, oavsett hur hög kvalitet en t-shirt har, för att jag har, jag lägger gärna lite fina pengar på en mjuk, härlig, högkvalitativ t-shirt liksom, att det här kommer alltid att skrapas bort. Vare sig liksom Avora tycker något annat eller inte. Fattar ni? Men jag känner mig som en sån kung. Jag gissar att den vita kommer bli ännu mer kaos. Oh lord have mercy, tillåt mig. Jag kan inte svara på om det blev sämre eller bättre. För nu känner jag mig verkligen som en maräng liksom. Eller som en sån, som sagt, tjushu som kungarna hade liksom. Känner mig liksom inte super checky direkt i den här. Jag vet inte, jag har inte så mycket mer att tillföra. Jag kan säga att den här vita loggan syns knappt. Jag tror att ni ser den för strukturen kanske. Är den genomskinlig? Har jag någon svart BH under? Det jag har, den är genomskinlig. Good to know. Alltså, jag tror att om man är lite coolare än vad jag är och har kanske lite coolare stil än vad jag har, så skulle man verkligen kunna make this work tror jag. Jag tror inte att det här är en automatisk för mig såhär bara, ah shit vad ful den är på alla.
Absolut inte, utan den här är garanterat med rätt stil på rätt person, oavsett det liksom vikt eller storlek eller bredd eller så tror jag att det finns jättemånga som kan vara snygga i den här. Jag absolutely not. Alltså jag känner mig bara som en maräng. Så är det med det. Men jag ska testa den svarta också givetvis, eftersom jag har den. Okej då, svart gjorde ju allt bättre. Det kan vi ju säga. Den här ser ju mycket bättre ut i svart. Kanske inte bara till ett par spetsiga stringtrosor, men if that's your vibe, it's your vibe. Men personligen så känner jag mig lite väl ner, liksom lite exposed. Det här är ju mycket bättre. Som typ allting med svart så kan man ju typ få svart och funka, tycker jag. Alltså jag har ingenting mer att säga, tror jag, än det jag gjort. Den här syns också relativt mycket på den svarta, tycker jag, av våra grejer, men jag tycker att det är lite budgetigt faktiskt att bara ha det här fast klistrade klistermärks, vad det nu heter då. Lite brodyr hade kanske funkat, I don't know, man. Den här svarta, om jag hade behövt behålla en så hade jag behållit den svarta. Som jag tror, så tror jag att många känner, att svart är all the rage, så att säga. Och istället för en gråa så hade jag nog faktiskt haft en beige kanske. Eller typ en peach. Det här är ju inte supermycket färg på våra, men det kommer kanske. Kanske kommer en liten vår- eller sommarkollektion med lite klänningar. Så är det med det. Men vet ni vad? Vi har en svart kjol. Och jag tänkte att vi kan ju lika bra när jag har en svart topp till, så kanske inte det ser så konstigt ut. Så tar jag på med den, så ska vi testa den. Okej, fan alltså. Den här nästa, jag ska bara dra upp den här lite mer så att ni kan se viben. Den här hade jag faktiskt jättehöga förväntningar. Till den här kjolen vill jag säga att det fanns en tubtopp. Den fanns, jag beställde samma minut som de släpptes på hemsidan. Jag satt och uppdaterade. Och när jag klickade in så fanns de största storlekarna inte överhuvudtaget i den toppen. Så jag kunde inte beställa den minsta, eller den största som fanns var S eller M eller vad det var. Det är den som Bianca haft till, men skitsamma, jag tar upp den här. Den här kjolen är för övrigt i ett annat tyg än de andra, en t-shirt eller det. Det är ett sånt här, ska se om jag kan visa, om ni ser någonting. Ser ni att det är som ett sånt här fint stickat, lite glansigt tyg. Älskar denna typen av tyg, jag tycker det är jättebekvämt att ha på sig. Men för det första, kjolen är lite för stor, men framförallt, kjolen skulle sitta uppe. Men det här bandet som ska vara som ett skärp, alltså det är så stort. Det är så stort. Jag hade behövt ta av liksom, ja, mycket för att den här skulle sitta. För den här ska liksom sitta som ett inbyggt skärp lite bit över. Jättesnyggt. Wow. Men, not for me. Den här kommer bara åka så här. Den här kommer bara vara rocky, rookie, rookie. För att den är alldeles för stor. Med det sagt, så är kjolen en bra längd. För det första så har den en fin liten slitt i luring igen, här upp till rumpis. Den är, slitsen är liksom en bra bit upp på låret, jättefin, jättesmickrande. Älskar längden. Jag tror att om den här kjolen inte hade haft det här snöret, så hade jag kanske, alltså, då hade den här nog varit bra i storleken för mig. Men snöret, jag vet inte, skärpet, snöret, kallar vad du vill, gör att jag skulle inte kunna ha den här, för här skulle bara åka. Den hade jag liksom fått klippa bort. Och jag kan inte klippa bort någonting på en kjol som kostar typ, jag vet inte, några tusen lappar liksom. Absolut inte. Synd, för den här kjolen är superfin, jag älskar. Det här är väldigt lik den som jag har behållit från Avora och använt massor. Följer ni mig på Instagram så har ni sett det. Men du vet, det är den här som kom i första kollektionen med typ en sån här t-shirt. Den ser väldigt lik ut den som den här nu, när den är uppdragen faktiskt. Och sen är det den här kjolen, fast det är det här typ lite t-shirtiga tyget. Lite tjockare, ungefär som korsett-toppen är liksom. Och den är samma fina slits och sånt. Jag älskar den, jag är helt övertygad om att jag hade älskat den här ännu mer, för att jag älskar det här tyget. Jag tror att klänningen som är crème de la crème i den här kollektionen är i samma tyg. Jag kände inte på det så noga när jag tog upp dem i plasten. Men jättefin kjol, men här blir det tyvärr inte ett hipperihop, för att den här är så jävla, det här är inte planerat nog. Jag tror kanske att det hade varit bättre om det här hade varit ett faktiskt skärp, du vet, så man kunde spänna den här. Den hade fortfarande kunnat sitta fast i kjolen, för att jag förstår ju att det är det som är viben. Men alltså, ser ni här liksom? Eller gör ni det? Jag vet inte, jag snurrar lite så kanske ni får en bild. Den är så stor på mig. Och det är inte, I can't use that.
Då hade jag behövt oss återigen typ sy in den rätt mycket. Och jag, nej, för så här dyra kläder vill jag inte göra det. Dock tycker jag verkligen mycket om kjolen. Jag tror att det finns jättemånga människor som skulle älska det här. Älskar tyget. Jag vet att inte alla gillar det här glansiga tyget. Men jag älskar det. Jag tycker det är så bekvämt. Superbra. Nu ska vi äntligen testa det crème de la crème i den här kollektionen. Det som alla pratar om, nämligen klänningen med öppen rygg och så här, du vet, som går ut på axlarna. Ni ska få se. Den är så fin. Hoppas att den är fin på mig med. Då kommer jag bara kolla den. Låt oss se. Okej. Nu ska vi se här då. För det första så var jag tvungen att ta mig. Jag hade ju alltså en sån här. Som jag älskar, du vet, jättemjuk, bara spets-BH som liksom inte har något, inget som sitter åt, inget som klöser, ingenting, men håller tuttarna något sån här på plats. Nu är mina tuttar verkligen inte på plats. Och nu ska jag säga någonting som jag tycker inte att det är jobbigt att prata om, men någonting som jag upplever, jag har inte speciellt mycket kroppskomplex. Min kropp är vad den är, trivs med min vikt, jag trivs med mig själv, jag tycker att jag är snygg, men jag har ganska ojämna bröst och jag vet att det är en sån här grej, du vet, de flesta kvinnor har det, den ena är större än den andra hänger mer än den andra så, men jag har ganska stor skillnad, alltså flera kuppstorlekar skillnad på mina tuttar och jag kan vara lite obekväm med att inte ha någon BH alls. Med det sagt, av våra klänningar som jag har sedan tidigare har jag känt mig 10 miljoner gånger snygg. Jag har bara tejpat dem så att typ nipsen och så inte syns. Nu syns ju de väldigt mycket för det är väldigt kallt här. Ni ser ju att det snöar för fullt ut och det här är ett relativt kallt rum eftersom det bara är fönster på kanterna. Därför så känner jag mig lite obekväm nu. Den här klänningen är i det här tyget som kjolen är. Den är också lite lik kjolen. Fallet, slitten. Här bak då så har vi då ett sånt här, nu ska vi se, igen. Den här är också, återigen, jag vet inte om ni ser. Jag snurrar lite så kanske ni ser någonting väldigt slappt, vilket jag tycker är synd. Den sitter väldigt bra annars på min kropp, förutom här. Alltså Bianca har ju ändå haft mer, alltså, it kind of works, men ändå inte. Här i så är det en silikonkant. Och tanken är ju liksom att den här ska sitta, förstår ni? Liksom ner så här, men det är den inte bred, jag kan inte tvinga ner den mer för då kommer jag ta sönder den och jag får ju returnera den. Älskar hur den sitter bak. Visst finns det ingenting här som kan spännas ut va? Du bara dubbelkolla. Nej, här är också en sån silikonkant på baksidan så att den ska sitta uppe. Älskar hur den är skuren här. Den är också skuren väldigt, väldigt djupt. Alltså jag har ganska höga sån här spetsdoser på mig, men jag hade bara fått ta ett par lägre. Jättefina så, men det är synd för att den här blir inte en 10 poängare. För att den är, jag är ganska bredaxlad, men jag tycker ändå att den är lite konstigt. Ja, kanske inte. Det kanske bara är jag som är bredaxlad. För den sitter jättefint annars tycker jag. Men den sitter ju konstigt, den sitter liksom upp så här när den ska liksom, den ska ju ner lite så här för att den ska ut på axlarna, hänger ni med? Men jag får inte riktigt till det på min kroppsform. Så tyvärr så blir inte det heller en 10 poängare. Vilket är synd, för den här hade jag tänkt den här bara. Tänkte den här bara nu, bara på lite partaj. Tänker champagne. Ja, gud, rött läppstift. Men nej, det går inte. Jag gillar min andra våraklänning mycket, mycket mer. För att den satt mycket bättre på min kropp när det kommer till den här, eller? Jag måste typ gå och titta i spegeln, vänta, ge mig en sekund. Alltså jag vet typ inte, jag tycker typ om den. Eller jag tycker om den. Jag vet bara inte om jag älskar den. Slitten är så fin, den här är så fin. Jag kanske måste testa sen. Jag väntar tills ni har sett den här videon så kanske ni kan komma med en åsikt. Men om ni tycker att den här är bra, tycker ni att den ser konstig ut? Här, jag tycker liksom att den blir lite konstig. Jag hade liksom velat ha ner den här lite mer på mina axlar, men jag kan inte tvinga ner den. Men kanske känns det bättre när jag typ har tejpat tuttarna och så. Så jag kanske ska testa. Och den här är inte riktigt, alltså den här är stor, men den hänger inte lika mycket som den på kjolen eftersom den sitter fast. Så där kanske det också hade räckt att jag kanske bara, ni vet, sätter, det klarar jag för hand, ni vet, bara två stygn liksom, förstår ni? På insidan så hade jag tyckt det är mycket bättre. Jag vill så gärna höra er åsikt om den här klänningen. Och med det så är den här Avora haulen testningen färdig.
Generellt så får Avora en stor tumme upp igen. Mycket av de här grejerna är super super fina. Det är bara det att jag har en preferens som kanske andra människor inte har. Jag fryser så mycket om tårna. Jag måste ta på mig mina alla super snygga tofflor. Ja, i alla fall. Och jag tycker jättemycket om den här, men jag vet inte om den här riktigt är gjord för mig tyvärr. I don't know man. Ni får avgöra åt mig. Jag går inte på jättemycket kalas kan man säga, där en så här fin klänning skulle användas. Men gumman är ju ändå influencer, så det blir ju det enstaka eventet och så faktiskt. Så jag vill jättegärna höra era åsikter. Om ni är sugna på någonting från Avora, jag har länkat alla produkter nedanför i kommentarsfältet, eller i min beskrivning menar jag. Det finns reklamlänkar till Avora där jag får en liten provision om ni handlar. Använd jättegärna de länkarna. Och jag vill också säga att jag länkade som sagt kläderna som jag hade på mig, trosorna, spetstoppen, allt det där. Om ni bara undrar var någonting ifrån så länkar jag det här nere. Tack för att ni kikar idag. Lämna en kommentar. Och om du inte gör det, prenumerera. Jag gör skönhetskontent året runt. Jag vloggar också en del. På söndag kommer första resevloggen ifrån Bali, där ni kommer få sju stycken vloggar i rad. Söndag till söndag nästa vecka. Och ni kan få hänga med mig på solsemester. Så missa inte det, så hörs vi igen snart.